New Jersey Devils vinner match 3 över Carolina Hurricanes 3-2 i andra övertiden. Uff. Första 2 mål från New Jersey var från Nico Hischier och Dawson Mercer. 2 mål från Carolina var från Sebastian Aho och Seth Jarvis. Och sen Simon Nemec i andra övertiden för New Jersey och drar av matchen. Match 4 är imorgon. Så låt oss se om New Jersey jämnar serie på hem.